Hej, Patrik App här från Sportformer Center. Idag tänkte jag visa övningen drop jump med stopp. Det här är en sån här inlärningsövning som jag alltid gör med mina idrottare och mina motionärer som vill lära sig att producera mer kraft och mer power. Det här faller liksom inom ramen av explosivitetsträning och plyometrisk träning. Och den här använder vi som sagt för att skapa stabilitet och fortsättningen på den här. Det är en drop jump med ett hopp upp. Till den här behöver du någon form av låda, en step-up-bräda eller vad det kan vara. Och man kan göra den här från ganska hög höjd. Men tänk på att skaderisken på de här övningarna är större än en vanlig träning. Så att börja lägre och sen så jobbar du upp och hela tiden se till så att ha kontroll på övningen. Så att jag börjar med att ställa mig här. Ställa mig på lådan. Sen härifrån då är det som att jag ska gå på plankan från ett piratskepp. Så jag tar ett steg ut. Jag hoppar aldrig ut från lådan utan jag tar ett steg ut. Och så följer jag med det här benet. Och så tanken är att jag ska liksom komma ut och droppa ner. Och droppa ner typ ett halvt knäböj. Så jag kommer ner här. Och sen droppar jag ner. Och upp. Och så tar jag andra foten. Och lappar. Och det vi ska försöka jobba med nu, det är att hitta liksom den här kontrollen på knäböj. Och se till så att när jag kommer ner här har jag kontroll på kroppen. Jag vill inte att något knä ska till exempel sticka in något. Eller att jag, när jag hoppar, tappar kontrollen på kroppen. Att jag liksom faller ner där. Eller för den saken skulle att jag faller för djupt ner. Utan jag vill hamna någonstans i, ja, strax över 90 grader. Och jag vill göra det med kontroll på kroppen. Så jag kommer ner. Boom. Där. Och där är liksom freeze. Så. Och anledningen till att jag gör det här. Det är för att jag vill kunna bygga på. För fortsatta övningar sen. Jag kanske vill ta mig härifrån till ett. Hopp upp. Eller jag vill ta mig härifrån. Hoppa upp på nästa låda till exempel. Och kan jag då inte sätta den här. Liksom landningspositionen, då är det svårt att ta sig upp till nästa position. Och sen är det också så att om jag inte sätter en liksom landningsposition när jag börjar göra väldigt många nerhopp och hoppa upp, då ökar jag faktiskt skaderisken. Så att den här är, det är oftast inte den roligaste övningen för mina idrottare, men den är den nödvändigaste. Och ju snabbare man fixar den här, desto snabbare kan vi gå vidare till nästa. Så alltså, det vi ska tänka på. Ställer mig på lådan. Gå på planka, se till så att jag sätter båda fötterna bredvid varandra sen när jag landar. Landar i ett halvt mjukt knäböj. Mjukt ner, med kontroll på kroppen. Boom. Så. Se till så att det inte skiftar höften någonting, utan det ska vara liksom likadant på båda sidorna. Ställer mig upp. Tar nästa fot. Boom. Landar. Oftast gör jag någonstans runt mellan 6 och 12 repetitioner per set. Jag kör alltid varannan fot. Behövs oftast inte mer än så. Så att testa jättegärna övningen. Ha en progression med det här till boxhopp eller drop jumps med hopp upp och så vidare. Lycka till. Börja lugnt och berätta jättegärna i kommentarerna hur den går. Ha det bra.